Hej på er! Det har blivit dags att titta på vad vi kan göra i Unity. Så vi tar väl och startar Unity och så tittar vi vad vi kan hitta där i. Så här ser det ut när jag har startat upp Unity. Jag väljer vad mitt projekt ska heta. Jag tänkte ta och visa lite interface och sånt där. Så jag tar och döper mitt projekt till M1.03 Interface och spara det här på desktopen, Det kan man ju välja om det är bra eller dåligt eller inte. Men jag sparar det på desktopen i alla fall och Create Project. Det tar en liten stund för uh, saker och ting i Unity att studsa igång. Vilket ni antagligen har märkt. Det är rätt mycket som ska göras såklart när den skapar nytt projekt. Så det tar en liten stund. Beroende på hur snabb datorn är såklart så tar det då olika lång tid att starta igång saker och ting. Men där studsar Unity igång och på det här sättet ser Unity ut. I alla fall ser Unity ut så här för mig just nu. Alla paneler som vi har framför oss är helt valbara. Jag väljer precis vad jag vill ska se ut här. Under knappen Layout så finns det då den här layouten. Här kan jag se scenen som jag jobbar i. Här kan jag se spelvyn. Det är där som utresultatet blir. Här har vi en lista med saker som finns i hierarchy och så vidare. Jag kommer tillbaka till allt vad det här är för någonting. Det finns en wide-inställning och det finns en tall-inställning. Jag väljer precis hur jag vill att det här ska se ut. Låt oss säga att jag vill ha spelfönstret kanske här borta så kan jag dra det och släppa det där jag vill ha det. Jag tycker att spelfönstret gör sig bra där nere. Eh, om det är andra saker som jag vill ha upp så under window-menyn som ni knappt ser här. Här finns det då andra fönster som jag kan dra upp. Exempelvis så konsolfönstret är bra så jag kan dra upp konsolfönstret och få det ligga så här. Vill jag så kan jag dra konsolfönstret och lägga bredvid där. Så då kan jag välja om den här ytan ska innehålla scenen eller konsolen. Om jag vill ha konsolen under där så kan jag flytta den där. och Vill jag ha den där så kan jag flytta den där. Eh, hur jag väljer att låta så att säga Unity se ut det kan jag helt bestämma själv. Och, eh, vilket utseende jag väljer, det beror så väldigt mycket på vilken del av projektet som man jobbar med. Vad, vad vill jag se just nu helt enkelt? När du har valt en layout som du tycker verkar funka för det mesta, då kan man gå upp under den här menyn igen och säga “Save layout”. Ge den ett namn. Eh, låt oss säga att vi kan döpa den här layouten till Krille. Så har jag den layouten där. Jag kan nu välja någon annan layout. Och sen ska jag då välja tillbaka layouten Krille och jag får det på det sättet som jag är van vid. Om vi ska ta och gå igenom programmet lite grann och se vad vi har för saker och ting här. Om vi börjar här borta. Hierarchy Hierarchy innehåller alla objekt som finns i scenen. Så <t> Ursäkta. Allt som finns i scenen finns i min hierarchy. Om jag lägger till saker så kommer de sakerna att finnas i min hierarchy. Jag kan klicka på kameran till exempel och se här är kameran. Och jag kan se vart kameran tittar. Och jag kan rotera och så vidare. För att göra sådana här saker som att rotera och zooma och så vidare. så... Genom att hålla inne mittenmusknappen så kan jag flytta mig runt. Genom att hålla inne högermusknappen så kan jag snurra runt. Genom scrollhjulet så kan jag zooma in och ut på saker och ting. Det finns ju naturligtvis massvis med olika möss och det finns touchpads och andra otyg. För den här kursen kan jag definitivt rekommendera en treknappars mus. Den hjälper till väldigt mycket. Så någon mus med ett scrollhjul det verkligen underlättar saker och ting. Men hierarkin innehåller i alla fall alla saker som finns i vårt spelmiljö. Om jag vill lägga till någon ny grej i min spelmiljö så trycker jag på Create. Och Här kommer upp en lista på olika saker. Låt oss nu det säga att det är ett 3D-objekt som vi vill göra av typen Sfär. Så klickar jag och lägger då till svären här. På det sättet så kan jag då skapa mig olika saker som jag kan ha här. Jag kan titta på den här kuben. Och jag kan med verktygen som vi har här uppe trycka på handen för att flytta runt mig själv i scenen. Jag kan trycka på den där pilen för att få upp de här gismorna som gör att jag kan flytta objektet Fram, bak, höger, vänster. Och upp, ner såklart. Och eh, vidare så kan jag trycka på den där knappen för att kunna rotera på elementet åt alla håll. Eh, nu är det ju en sfär så det syns inget vidare att jag håller på att rotera men... <tryck> jag kan trycka på den knappen för att skala upp objektet i den där ledden. Eller jag kan skala ner den igen. Jag kan skala det här objektet åt alla håll eller om jag trycker på mitten skala den åt alla håll samtidigt. Jag kan trycka på den knappen vilket ger mig en eh, liten vy där jag kan skala i, eh, i en 2D-vy så att säga. Och så vidare. Det finns möjligheten att kunna ändra läge och form på allt möjligt genom de här knapparna som vi har här uppe. Om vi tar och skapar oss ett uh, nytt objekt så kan vi då skapa oss ett så kallat Empty objekt. Ett Empty objekt är ett objekt som helt enkelt bara existerar. Det är ingenting. Men en praktisk sak med ett Empty objekt är att vi kan lägga andra objekt där under så att säga. Vi kan göra Game objekt, i det här fallet vårt tomma spelobjekt, till en förälder som kan innehålla saker och ting. Låt oss säga att vi tittar på inspektorn för ett ögonblick. Inspektorn innehåller information om det valda saken i hierarchy. Om vi klickar på våran svär till exempel så ser vi att i inspektorn har vi en transform på det här objektet. Transformen innehåller en position, den innehåller en rotation och den innehåller en skala på det här. Genom att trycka på knappen där och säga reset så nollställer vi allting i transformen. Vi kommer då få standardinställningen för vår svär i det här fallet. Vi kommer att positionera den här i positionen 000, det vill säga centrum på våran bräda. Vi kommer att nolla ut även rotation och nollställa skalan på det här objektet. Så med hjälp av högerknappen och scrollhjulet så kan vi då titta på olika saker och vi kan scrolla runt i vår miljö. Om vi fortsätter så kan vi då döpa om det här spelobjektet. Låt oss döpa om det till Shapes. Shapes på det där sättet. Och vi kan då låta våran svär vara ett barn till Shapes genom att helt enkelt flytta barnet under Shapes. Förr jag gör det så vill jag ta mitt nya tomma spelobjekt Shapes och nollställa så att den hamnar i centrum. Om jag nu flyttar under Spheres. Där. Nu har jag då ett tomt spelobjekt som heter Shapes. Och Shapes innehåller en sfär. Så kan jag då flytta helt enkelt saker och ting här. Jag kan göra en ny spelobjekt. Låt oss säga att vi gör en ny kub. Och kuben vill vi också ska ligga under Shapes. Då flyttar vi helt enkelt den. Men före vi gör någonting så vill vi antagligen nollställa positionen. Och sedan flyttar vi under Shapes där. Jag kan nu, om jag vill, flytta på kuben med kuben markerad. Så kan jag då dra i spaken för att flytta på kuben på det där sättet. Jag kan flytta på sfären genom att markera sfären och dra i sfären. Jag kan flytta allting genom att markera föräldraobjektet, det vill säga shapes, och dra i shapes för att flytta shapes på det där sättet. Som ni säkerligen märkte, när vi flyttade på någonting så ändrade vi transformen för ett objekt. Låt oss säga att vi tar sfären som ett exempel. Sfären har nu en position på minus 0,89 i x-led, 0 i y-led och 0 i z-led. Jag kan här skriva in nya värden, exempelvis minus 2 för att flytta objektet på det sättet. Minus 1 och 1 exempelvis. På det sättet så kan jag skriva in nya värden för att flytta objekt här. Jag kan även hålla muspekaren över x, y och z och flytta objektet på det där sättet. Så alla sätt fungerar att flytta objekt på. Eh, Ordning och reda i hierarki är jätteviktigt. Ta exempelvis spelet Tomb Raider. Hur många komponenter i hierarkin finns det inte i detta spel? Om vi inte hade haft ordning och reda i hierarkin så hade det här aldrig kunnat fungera. Vi hade aldrig kunnat få ut ett spel om vi hade haft det där. Så scenfönstret är det fönster vi normalt sett jobbar med och med hjälp av inspektorn kan vi då göra saker. Vi kan exempelvis flytta saker i inspektorn. Hierarchy innehåller alla saker som finns i vår scen. Om vi tittar på inspektorn så har vi ju nämnt transformverktyget där vi kan då flytta saker och ting. Vi kan rotera saker och ting. Om vi markerar kuben exempelvis så kan vi då rotera kuben i alla olika led. Vi kan ändra skalan på ett objekt. Låt oss säga att jag vill ha den lite åt det där hållet så kan vi då ändra skalan på ett objekt också. Jag kan ändra skala i alla led precis som beräknat. Vi har en kub som är ett meshfilter. Meshfilten är ytterdelarna av ett objekt. Om vi tittar på exempelvis våran sfär så är meshen för en sfär en, hör öppna sfär. Jag har en mesh renderer som visar upp hur det här objektet ska renderas, det vill säga var finns ytorna i objektet. Jag har en sfere collider. Runt objektet så finns det det som vi kan se i, i grönt runt här. Det är min collider. Det är den saken som visar på var någonstans som vi kan träffa. Var, kan, var är ytan? ytan för den här delen. Ytan för den här delen kan ju vara olika om, om vi har en mesh-renderer som visar upp var någonstans meShen för en sak är. Men låt oss säga att man bara ska kunna, ska kunna få poäng om man träffar exempelvis vänsterarmen. Då skulle vi i sådana fall kunna göra en Sphere Collider runt vänsterarmen för att fånga upp det som kan eventuellt hända på den där. Material ska vi kika på också lite grann. I standardfallet så har vi ett defaultmaterial. I den här defaultmaterialen så kan vi då se alla saker som involverar materialet som vi lägger på den här saken. Vi har tittat på den här lite grann i alla fall. Med den här gizmon så kan jag välja att titta på ett objekt rakt uppifrån, det vill säga Y-led. Vi gör så så vi ser dem båda två. Jag kan titta på ett objekt rakt uppifrån. Eller rakt från sidan. Eller rakt från andra sidan. Så den här gismo gizmo-grejen som vi har här gör att jag kan titta på objekt från olika håll helt enkelt. Det kan vara praktiskt för ibland vill man se objekt rakt uppifrån exempelvis och då kan man då använda den för det där. Så inspektorn är den som innehåller alla saker som ett objekt i sig innehåller. Jag kan klicka på Add Component för att lägga på nya saker på det här. Här finns massvis med olika typer av saker som vi kan tänkas vilja lägga på ett objekt. Allt det här kommer mer om senare såklart. Nästa fönster som jag tänkte vi skulle ta och titta på är Project. Under Project så ligger alla saker som hör till vårt projekt. Här har vi till exempel i scenes en scen som heter Sample Scene. Jag kan välja hur jag vill ha den här listan av saker. Jag kan kanske, normalt sett så brukar jag vilja ha den på det där sättet. Så att jag ser som en filbläddrare här. Och i Projektkatalogen här kommer saker som mitt projekt innehåller. Att ha ordning i hierarki, det förstår vi varför det är viktigt. Det är precis lika viktigt att ha ordning i assetskatalogen. När ni börjar jobba med Unity så kommer ni att märka att det kommer att finnas mer och mer saker i assetskatalogen. Och det behöver vi hålla ordning på. Om vi öppnar en filbläddrare så ser vi assetskatalogen här. Och exakt samma innehåll som finns i assetskatalogen i Projektvyn exakt samma saker kommer vi att hitta i filbläddraren här. Här ser vi till exempel katalogen SINs innehållande filen Sample Scene. Så allt som finns i filen på disk finns även i projektkatalogen här och det kan vara bra att veta. <hör> ordning och reda i projektkatalogen och ordning och reda i hierarkin så blir det bra. Vi ser här nere ett fönster som heter GameView och GameView är precis det som man ser helt enkelt. Det är det som kameran ser. Kameran är ju såklart en del av vår scen. Så om vi markerar kameran så kan vi då få upp vad nu kameran ser. Vi kan naturligtvis flytta våran kamera på samma sätt som vi kan flytta alla andra objekt så kan vi då flytta på kameran för att placera kameran där vi vill ha den. Eh, vi kan rotera kameran och så vidare åt alla håll och kanter. Eh, det här är ett sätt vi kan använda oss av för att flytta kameran på. Jag tänkte visa ett annat sätt. Låt oss säga att vi placerar kameran i en vy där vi vill ha den. På det där sättet. Sedan ser vi till att kameran är markerad. Och så går vi upp i menyn som ni dessvärre inte ser, men under GameObjekt finns det någonting som heter Align With View. Align With View kommer att placera ett objekt på samma ställe som scenfönstret just nu visar upp. Extra praktiskt är det naturligtvis att visa att flytta kameran på det här sättet. Att i scenfönstret placera kameran där man vill ha kameran och utifrån det trycka på Game Object och markera kameran, trycka på Game Object och Align with View så placerar vi kameran där den borde vara. Spelfönstret är det som vi kommer att se ut helt enkelt. Här finns en praktisk knapp som heter Maximize on Play, vilket gör att när vi tittar på spelet, när vi provspelar, så kommer det i fullskärm. Det finns även ett fönster som vi drog in som heter konsol. I konsol så kommer jag kunna se alla, alla felutskrifter som kan tänkas komma ifrån den programkod som vi skriver alldeles, alldeles strax. Eh. Sådär, det var en liten rundtur i alla fall vad vi har för någonting. Om vi hoppar tillbaka till projektvyn här så kan vi naturligtvis skapa olika saker. Låt oss säga, säga att jag skapar en folder som jag kallar för material. I materialfoldern så vill jag nu skapa mig en färg på de här två objekten. Det gör jag genom att i projektvyn säga “Create Material”. Och så kan vi väl kalla det för bollen. Och så kan vi göra ett nytt material. Vi kan även högerklicka och välja att skapa nya material. Kuben kallar vi det där. Om vi nu markerar materialet bollen. Så har vi färgen på bollen här under Main Maps och albedo. Om jag då väljer färgen låt oss säga grönt. Så är materialet... Förlåt. Den gröna vill vi ha. Den där blir bra. Sådär. Nu har bollen den gröna materialet. Och så kan vi göra ett nytt material till våran kub. Låt oss säga att vi tar något sånt där. Vi kan nu dra bollen till bollen och den blir grön. Vi kan dra kuben till kuben och då får kuben det materialet. Jag vill helst inte säga den färgen för ett material är väldigt mycket mer än bara en färg. Ett material kan vara i det här fallet en enkel färg men det kan också vara en textur. Det kan innehålla en normal mapp. Den kan innehålla allt möjligt faktiskt. Och jag vill helst inte använda ordet färg eftersom det är troligtvis många andra saker än bara en färg som den här innehåller. Jag tänkte vi skulle ta och kika på ett fönster till om vi under window-menyn och general klickar på Asset Store. Asset Store är en fantastisk resurs med komponenter som man kan använda på alla möjliga olika sätt i Unity. I Asset Store finns det dels färdiga tutorials för saker och ting. Vi kan i Asset söka på saker och ting. Låt oss säga att vi vill leta efter hus. Så söker jag på ordet hus och vi får fram 2200 olika hus. Om det är något som jag gillar så skulle jag kunna helt enkelt bara ladda hem det där huset. Skulle det vara så att jag vill bara titta på gratis saker så kan jag göra det också. Eh, nu tycker jag personligen att min skärm är lite liten för det här men om man kikar på webbsidan så blir det klart lättare faktiskt att sortera ut saker och ting som exempelvis är bara gratis saker. Det finns jättemycket gratis saker i Asset Store. Så Asset Store kan definitivt rekommenderas att hitta saker i. Det är ett jättebra ställe att hitta saker i. Jag tänkte visa en annan grej. Låt oss säga att ni har en hierarki bestående av hundratals saker och jag vill titta lite närmare på våran svär. Om jag markerar svären. håller muspekaren någonstans i scenen och trycker på knappen F. F står för fokus. Då kommer jag automatiskt att zooma in i det objektet som jag har valt. Om jag trycker på kuben och F så kommer jag automatiskt att zooma in på kuben. Så knappen F är väldigt praktisk. Jag tänkte vi ta och lägga till en ny sak i vår scen här. Jag vill ha ett plan att eh, ha. Om vi nu importerar vårat plan så ser jag att planet ser ut på det här sättet. Jag vill ha något material på planet. Så jag tar under Materials-katalogen och eh, Create. Material. Golv kan vi kalla den. Om vi nu vill att golvet ska ha en färg så kan jag ta en lämpligt färg på ett golv. Någon sån där exempelvis. Och så drar jag helt enkelt golv till golvet och placerar den där. Vart tog min svärvägen? Om jag markerar svären så ser jag att svären finns. Men om vi tittar under planet så ser vi att sfären existerar men den existerar under planet. Jag kan helt enkelt inte se den. För att lösa det där så kan jag då börja med att gå upp under transformen för mitt nya plan och resetta den transformen så att transformen ligger i nollläge. Och sedan så kan jag helt sonika markera min sfär och i gizmon dra den uppåt. Jag markerar även min kub och drar i Gizmon så att den åker uppåt. Nu vill jag se hur min värld ser ut så jag trycker på den där för att titta rakt uppifrån. Och jag ser att det här ser ganska bra ut men det där planet skulle jag vilja ha lite större. Om jag trycker på planet och den här knappen, förlåt, den där knappen, så kan du skala ut planet så att planet blir helt sonika lite större. Något sånt där kanske. Sådär, nu blev planet lite större. Eh, om jag vill titta på min kub så kan jag klicka på kuben och trycka på F-knappen och då zoomar vi helt enkelt in på den där F-grejen här. Så F-knappen är extremt praktisk att använda sig av. Jag tänkte visa en annan grej. I assetskatalogen kan man göra en katalog som heter prefabs. En prefab kommer vi att prata om lite mer var den är. Men en prefab är helt enkelt som en template för något. Om jag vill skapa mig en template av min svär exempelvis så drar jag svären ifrån min hierarchy och släpper i prefabskatalogen. Jag kan nu från Prefabs katalogen dra ut en ny sfär och placera så här. Som vi ser så kommer den här sfären som vi drar ut att ha samma material, samma skalning och så vidare som de som vi redan hade där i. Så en, ett, en prefab kan vi helt enkelt se som en Ja, som en startpunkt, som en, som en mall för hur nya objekt ska kunna tänkas se ut. Eh, våran värld kan jag titta på genom att provspela det hela om jag trycker på play-knappen. Så spelar vi spelet nu. Det händer inte så mycket så jag trycker på play-knappen igen för att avsluta det hela. Jag trycker Maximize on play. Och eh, jag kan nu se mitt spel. Det här spelet är ju tämligen tråkigt om jag får säga det själv. Det hade ju varit klart roligare om man exempelvis kunde röra sig i spelet. För att göra det där, för att kunna se någonting, för att kunna promenera runt i ett spel, så behöver vi naturligtvis möjligheten att kunna gå runt i spelet. Jag vill ha en first person kontroller som jag gör, som jag kan gå runt i spelet med. Om vi kikar på webbsidan. Eh, jag har på olika ställen på webbsidan lagt till blandade Unity-assets som jag har gjort. Man kan klicka på knappen för att ladda ner dessa Unity-assets. Det har jag naturligtvis redan gjort. Så om vi under eh, eh, Unity-menyn Assets väljer Import package, nu ser ni inte detta riktigt men Import package custom package. Så kommer jag få upp en filbläddrare. Låt oss nu säga att ni har redan laddat ner alla dessa Unity assets som, som jag gjorde. Om vi tar och promenerar till den platsen där jag har laddat ner det. Här har jag laddat ner mina Unity-assets. I den här så har jag gjort en del Unity-assets. Jag har gjort vatten, träd, en tredjepersonskaraktär, en Skybox, lite gräs och texturer och en karaktär. Att göra sådana här assets är inte jättekonstigt. Du markerar det objektet du vill exportera. Och så väljer du under assets-menyn Export helt enkelt. Nu vill vi importera ett objekt och det jag vill importera är min första persons character. Så jag markerar första persons charactern och trycker på Open. Jag upp vad är det för några saker som jag vill importera. Jag väljer att importera alla saker som ligger där. Unity tänker lite grann och importerar alla skript och alla saker som har med den här första persons karaktären att göra. Man kan naturligtvis importera paketet standard assets för att få exakt samma funktionalitet. Men det jag har gjort är att jag har verkligen optimerat de här. De blir betydligt mindre och trevligare att hantera. Om jag markerar min First-Person character. Jag ser lite dåligt så jag drar lite i fönstret här. Om jag markerar min First-Person character så har den en prefabskatalog med en fps kontroller Jag drar och släpper min fps kontroller helt sonika någonstans i vår värld. Och på det sättet så har jag då fått en fps kontroller som jag kan hantera för att titta runt i det här spelet. Nu är det som så att när jag trycker på play i det här spelet. Så, längst ner så ser vi att det står “There are two audio listeners in the scene. Please ensure that there is always exactly one audio listener in the scene”. Jag trycker på escape och avslutar min play. Kameran som nu sitter på FPS-kontrollen, för min FPS-kontroller innehåller olika saker, bland annat en kamera. Kameran innehåller en ljudlyssnare. Den gamla kameran, originalkameran, innehåller också en ljudlyssnare, men den vill jag inte ha. Så jag kan högerklicka på komponenten jag inte vill ha och säga delete. Jag har tagit bort den här gamla kameran från objektet. Om vi kör play igen. Så ser vi att den varningen försvann. Jag har nu lagt till så att kameran styrs med hjälp av en fps kontroller Genom att använda antingen pilarna på tangentbordet eller ännu bättre WASD-knapparna så kan jag då flytta mig. Jag kan använda muspekaren för att titta runt i min värld. Jag hör fotsteg och jag kan promenera runt. Jag kan inte gå igenom bollarna av den enkla anledningen att bollarna har en collider på sig. Collidern innebär att den har en yttre gräns. Jag kan inte gå igenom det här. Jag kan trycka på space för att hoppa. Jag kan trycka på C för att cruncha ner. Jag kan gå och jag kan hoppa upp på sakerna i det här spelet. Jättetrevligt! Så på det sättet så kan vi då enkelt dra in en first person character som gör att jag kan promenera runt och titta i mitt spel. Den här First-person-karaktären som vi drog in har ju naturligtvis en hel del inställningar jag kan göra. Jag kan välja hur snabbt personen ska gå, hur snabbt personen ska springa, hur lätt och hur högt ska personen kunna hoppa och så vidare och så vidare. Jag kan ändra precis hur jag vill att den här personen ska kunna gå. Och det är mycket det som spelutveckling handlar om. Att se till att saker och ting känns rätt helt enkelt. Om jag vill att personen ska kunna gå långsammare så ändrar vi den här siffran till en etta kanske. Och trycker på play-knappen. Märker nu, jag håller inne knappen här. Alltså jag håller inne W-knappen hela tiden. Vi märker att jag går väldigt långsamt. Om det där inte var den effekt som vi var ute efter så kan vi öka den där kanske till 8. Eller låt oss säga 10. Det är ändå bara siffror. Eh, om jag nu har 10 i kryssat och jag promenerar så ser vi att jag rör mig betydligt snabbare. Jag kan även höra på fotstegen att jag rör mig betydligt snabbare än sådär. Jag kan välja vilken siffra jag vill här. Låt oss säga att 5,15 är den siffran som gör att spelkänslan blir bäst. Så kan jag då Sätta den på 5,15. I vår scen så har vi då Shapes, vi har kuber, vi har sfärer, vi har ett plan. Jag vill ha ordning och reda här också så planet tillhör ju mina Shapes tycker jag. Så jag drar Shapes under planet och jag kan veckla ihop den här. Jag kan om jag vill flytta runt så att jag får den här ordningen. Om jag vill ha kataloger överst eller hur jag nu vill ha ordningen på det här. Jag kan välja om ett objekt ska vara statiskt eller inte. Mina shapes, det vill säga mina, mitt plan och mina kuber och så vidare. Det här är ju saker som inte rör sig. De ligger på samma ställe hela tiden. För att Göra det där tydligt skulle jag kunna markera exempelvis min kub och klicka på knappen Static. När jag markerar någonting som statiskt så kommer Unity att räkna hur skuggor påverkar det här objektet före jag trycker på play. Om jag har en stor scen med tusentals saker i min hierarki så är det jättepraktiskt att ha markerat vilka saker som är statiska. Vilka saker kommer inte att röra på sig. Då kan Unity räkna ut skuggor och sånt där på det här objektet före jag sätter igång och spelar spelet så att säga. Säg att du har en katt som bor i ett hus till exempel. Huset kan ju vara static, men katten springer ju och rör sig, så den ska inte vara static. Jag tänkte att det här golvet ser ju lite tråkigt ut. Det hade varit kul med en liten textur på det här golvet. Jag tar och gör en katalog som jag kallar för Sprites. Bilder brukar vi kalla för sprites i Unity. Jag har hämtat hem ett eh, trägolv som jag helt enkelt drar in och släpper i Unity. Eh, under Sprites så ligger spriten som har med trägolv att göra. Så för att få golvet att vara ett trägolv så tar jag helt enkelt och drar trägolvet och släpper på mitt golv. Och på det sättet så får jag upp ett trägolv. Nu ser jag att det här ser lite märkligt ut. Träplankorna verkar vara väldigt stora i förhållande till kloten här. Jag kan då helt enkelt markera mitt trägolv och säga hur ofta vill jag att det här trägolvet skall repeteras. Klicka på den här Woodfloor och kan då välja hur mycket ska det här trägolvet repeteras genom att ändra offset och Tiling för det här. Så låt oss säga att vi tycker att det där trägolvet ser bra ut så kan vi ta och trycka på play-knappen. Och vi kan promenera runt på vårt trägolv i någorlunda normal hastighet. Kanske hade varit snyggare och ändrat färgen eller ändrat upprepningen av trägolvet så det hade blivit lite bättre. Men I alla fall, vi har byggt färdigt det här spelet. Jag tycker att det här spelet, det är färdigt nu. Det finns naturligtvis en liten nackdel med spelet och det är ju det att det finns inget uppdrag i spelet. Det finns inget att göra. Spelet saknar många saker. Det saknar ett mål. Det är inte direkt spelbart det här spelet, men det var inte det som var tanken idag. Jag tänkte vi skulle komma in på nästa sak, nämligen vi vill ju sprida det här spelet. Om jag under filemenyn och bild settings tar fram den här rutan. Så kan jag då välja vad är det är för scener som jag vill ha i mitt projekt när det ska skeppas ut. Till vilka plattformar vill jag mata ut det? Låt oss nu säga att det är för PC, Mac och Linux som vi vill skjuta ut det. Så kan jag då här i, list här i listan välja vilken eller vilka plattformar jag vill skjuta ut det för. Jag har inte installerat stöd för Windows så därför ser jag bara MacOS i den här listan. Det var ju när vi installerade förut. Hade jag gjort det så hade jag kunnat välja Windows, Mac och Linux. Om jag exempelvis vill skjuta ut det för en Android-enhet så kan jag då klicka och bilda ut det för en Android-enhet. Om det är för ett Playstation eller för ett Xbox eller vad det nu är för enhet så skjuter jag ut det där. Det som är en av många fördelar med Unity, kan sägas är att Unity används väldigt flitigt för att kunna göra spel. En av många fördelar med att använda Unity är att du gör spelet en gång, sedan matar du ut det för den enhet som du vill ha spelet ut på. Du behöver inte göra en iOS-version av ditt spel och en PC-version och en Xbox-version exempelvis. Du gör helt enkelt ditt spel och sen så matar du ut spelet för de enheterna som du vill ha stöd för. Det finns massvis med olika enheter du kan mata ut ditt spel för och många, många fler kan man ladda hem också. Det är en av de absoluta styrkorna med spelet. Med, förlåt mig, Unity. Låt oss nu säga att jag vill köra ut det här spelet för MacOS. Så jag trycker på bildknappen. Var ska vi då spara det här spelet? Jag brukar göra en katalog som jag kallar för Bilds. Och i Bildskatalogen, nu blev det ingen katalog men, nu blir det en fil som heter Bilds, men jag brukar skapa en katalog som heter Bilds där jag har olika körbara varianter av spelet. Nu kan det absolut nämnas det att när ni lämnar in spelet, se till att inte ha en himla massa bilds som ni lämnar in. Det blir bara löjligt stora filer av det där. Så Se snarare till att ta bort allt vad bildset När ni lämnar in så vill jag ha ert Unity-projekt helt enkelt. Så... Vi väntar på att den bygger färdigt mitt spel. Saker och ting tar lång tid i Unity. Det har vi märkt hittills och det kommer vi att märka också. Men den packar i alla fall ihop saker och ting som behövs i det här lilla spelet. Och snart ska den väl vara färdig med det tror jag. Under tiden som den står och räknar ut hur skuggor och så vidare kan se ut så får vi väl sitta och titta på en procenträknare och det har man ju gjort för liksom. Men det kan inte nämnas tillräckligt många gånger det här med att Unity, där gör du spelet en gång och sedan matar du ut det för de olika plattformar du vill ha. Nu har jag fått en körbar fil här som saknar både ikon och allt annat också. Men den här filen kan jag ge till folk som har en Mac. Jag tar och kanske väljer att skjuta ut det för Windows om jag vill att folk med Windows ska kunna spela det. Eller jag skjuter ut det för Android om jag vill att Android-kompisarna ska kunna spela det. Vi tar då dubbelklick dubbelklickar på bilds och nu är det ju så att jag faktiskt har Unity installerat men det är absolut ingen nödvändighet att ha Unity installerat. Jag väljer den upplösning som jag vill ha. Eh, Windows. Vilken grafikkvalitet vill jag ha på spelet? Och så kör vi play på det här. Här ser vi även splash-screenen som kommer och eh, jag är nu inne i mitt Färdigbyggda spel och spelar och... Eh, ja, nu står jag uppe på en boll här. Kan jag hoppa på den här? Man kan göra faktiskt en liten parkourbana utav det här spelet när jag tänker efter. Det kanske inte är helt menlöst ändå. Man kanske får minuspoäng om man är nära golvet eller någonting sånt där. Så det kan bli lite parkourigt av det där vad det lider. Men på det sättet i alla fall så kan vi då göra körbara versioner av våra spel. Men jag vill inte ha det körbara så den markerar jag och så trycker jag på Delete. Så där för att ta bort den. Om jag nu ska lämna in det här så markerar jag helt enkelt katalogen där jag har mitt spel. Högerklickar och väljer Compress eller något liknande och gör en zipfil av det och den zipfilen kan jag skicka in. Så på det sättet så gör vi när vi ska lämna in våra inlämningar också. Men eh... Nu är vi färdiga med det här spelet. Det är ett eh, tämligen tråkigt spel. Man kan exempelvis inte göra någonting. Det är jättevanligt att man ska kunna göra saker och ting i spel. Men eh, nu har vi gjort det i alla fall och vi har tittat på hur man kan göra Unity för att tillverka någonting. Och Det var ungefär det som jag hade tänkt att visa den här gången. Så Hoppas ni nu har installerat Unity och testat. Vad ni säkerligen märker så kommer jag att göra och prata en hel del och det jag definitivt vill är att ni gör det jag gör. Så när jag går igenom någonting och visar någonting så vill jag definitivt att ni också tar och gör och visar samma sak. Det är så man lär sig, så blir det jättebra. Okej, okay, men det om det. Så har det så gott!